Största möjliga tystnad, tack. Okej? Okay. Hör ni? Ja. Hör de samtidigt? Ja. Okej. Okay. Det var allt. Ni får gärna undersöka den här spännande apparaten sen. Förstod ni vad apparaten gjorde? Den ena får rakt fram, och den andra föll rakt ner. De landade samtidigt. Nu ska vi se. Nu då? Ja, vi kör lite långsamt först. Är du med?